Hej! Då vill jag att vi räknar på ett exempel med kaströrelse. Det är taget från boken Orbit B. Och det är Per som skjuter iväg en kula med hastigheten 11 meter per sekund riktad 55 grader mot horisontalplanet. Och kulan träffar marken ett stycke bort. Och vi ska räkna ut lite olika saker. Då har vi det här batteriet med grafer som vi alltid ritar in innan vi börjar ens tänka på att räkna ut någonting när det gäller kaströrelse. Och det är ju först hur sträckan i y-led beskrivs som sträckan i x-led, det vill säga hur kastet ser ut. Det är hastigheten i x-led mot tiden och det är hastigheten i y-led mot tiden. Och sista delen här att vi tittar på hur hastigheten i y-led mot hastigheten i x-led för att vi vill komposantuppdela den. Så då säger vi att här står Per med sin kanon, skjuter den och den åker upp för att sedan komma ner. Och det är meningen att det ska se ut som en jämn och snygg parabel. Nu blev det inte riktigt så i min teckning, men det får vi hantera på något sätt. Informationen som vi fick given, det var att vi sköt iväg den med en viss hastighet här, v, och en viss vinkel där, alfa. Vi tar de värdena vi har för att v här var då lika med 11 meter per sekund och vinkeln 55 grader. Nu har vi tillräckligt mycket för att vi ska kunna räkna ut hastigheterna i y respektive x-led. Men jag tänker ändå att vi beskriver hur de här graferna kommer att se ut. Därför att hastigheten i x-led, den kommer att vara konstant under hela förloppet eftersom vi skulle bortse från luftmotståndet. Så den kommer att vara hela tiden lika mycket. Och så har vi en liten blänkare här att sträckan i x-led, den kan vi då beskriva så som hastigheten i x-led gånger tiden. Eftersom den sker under konstant hastighet. Hastigheten i y-led däremot, den kommer att variera. För att den startar på sitt maximum och kommer vid kulans vändepunkt att vara 0. Och sedan vid nedslaget så kommer den att vara negativt. Samma värde som vad det var från början. Så vi ritar in den linjen här. Så har vi hastigheten i y-led beskrivet som en funktion av tiden också. Det jag har glömt att säga det är att jag har redan här, i och med att jag har ritat funktionerna som de är, bestämt mig för vilken rörelseriktning som är positiv. Och det är i y-led så är det uppåt positivt och i x-led så är det åt höger positivt. Så det är de sakerna som vi alltid behöver göra. Nu kommer vi på nästa automatik och det är att vi ska ta reda på vad är hastigheten i y respektive x-led. Och då ser vi att här, om jag parallellförflyttar den här hastigheten i y-led så att den angriper där och slutar här uppe, så får vi en rätvinklig triangel så att vi kan med hjälp av lite trigonometri då beräkna vilka hastigheterna är i y respektive x-led. Vi gör det. Och då ser vi att om vi tittar på hastigheten i x-led, vx, så ser vi att hastigheten i x-led det är närstående katet. Så att om vi tar kosinus för vinkeln 55 så får det som vx genom v, eller 11. Det vill säga att hastigheten i x-led kan beskrivas så som 11 kosinus för 55 grader. Vilket då är ungefär 6,31 meter per sekund. Det kan vi föra in här nu. Att hastigheten i x-led är 6,31 från början och hela tiden. Hastigheten i y-led beskriver vi på motsvarande sätt. För att där har vi det att det är motstående katet och hypotenusan. Så att den kommer att bli 11 sinus för 55 grader. Vilket är ungefär 9,01 meter per sekund bägge två naturligtvis. Då får jag in den att den börjar här på 9,01. Så, då har vi gjort allt automatiskt först. Vi har beskrivit rörelsen och vi har räknat ut hastigheten. Nu är det dags att titta på vad är det de frågar efter. Jo, det är kulans lägeskoordinater i uppgift A. Då får jag försöka besvara det då. Och det är 2 stycken alltså, det vill säga det är sträckan i x-led som en funktion av tiden. Och den vet vi att den är under konstant fart, så den är hastigheten i x-led 6,31
9,31 multiplicerat med tiden. Och sträckan i y-led, höjdkoordinaten, beskrivs då som den andra gradsfunktionen som den är. Nämligen hastigheten i v0t 9,01 multiplicerat med t plus acceleration gånger tiden i kvadrat. Och accelerationen är då motriktad, så att jag tar minus 9,82 t kvadrat halva. Där har vi de två funktionerna. Var kulan befinner sig vid varje given tidpunkt, så anges det på det där sättet. Och i B så vill vi ha en liten fylleriövning, det vill säga att vi ska stoppa in tiden 1,5 i de här bägge. Så då får vi att Sx efter 1,5 är då 6,31 multiplicerat med 1,5. Och det har jag tjuvräknat lite grann och kommit fram till att det måste vara 9,46 meter. Och sträckan i y-led efter 1,5 sekund är 9,01 gånger 1,5 minus 4,91 gånger 1,5 kvadrat. Och det där är ungefär 2,47 meter upp i luften. Kommer kulan att befinna sig då? Nu kommer vi till nästa. Punkt C. Det vill säga den maximala höjden. Y-max. Ja, tittar vi på den här, när vi har den maximala höjden, det är ju när kulan vänder. Det vill säga när hastigheten går från att vara positiv till att vara negativ. Precis när hastigheten är 0. Så villkoret för y-max, det är att hastigheten i y-led är då lika med 0. Och med hjälp av det så kan vi beräkna en hel del, därför att när vi har en accelererad rörelse som det är i y-led så kan man beskriva hastigheten, den här gången tittar vi på y-led, så som v0 i y-led plus acceleration gånger tid. Den räta linjen här. Och accelerationen då, det är lutningen, k-värdet minus 9,82 i det här fallet. Så jag sätter in den ekvationen och löser den. Det vill säga att hastigheten i y-led 0 ska vara lika mycket värt som hastigheten i y-led från början, 9,01 minus 9,82 gånger den efterfrågade tiden. Det vill säga att det här ger oss då att tiden kan beskrivas som 9,01 dividerat 9,82, vilket är ungefär 0,92 sekunder. Det vill säga att här är vi 0,92 sekunder borta i tiden. Och då måste ju det innebära att om halva kastet tar 0,92 sekunder, den första halvan, så måste den andra halvan också ta 0,92 sekunder. Det vill säga att här befinner vi oss på 1,84. Så hela kastet tar 1,84 sekunder. Och då har vi allting vi behöver ha för att räkna ut C och D, det vill säga y-maxet. Därför att y-maxet är sträckan i y-led, det är ju arean under VT-grafen. Så det här är sträckan i y-led, y-max. Den arean. Och den består ju helt enkelt av en liten enkel triangel. Så som y-max beskrivs som 9,01 hastigheten gånger tiden 0,92, alltihop dividerat på 2. Och det där är då 4,13 meter som den är i höjden. Vill man inte göra på detta sättet så kan man gå tillbaka till ursprungsfunktionen, var den befinner sig i y-led. Där. Och stoppa in tidpunkten 0,92. Då kommer vi få hamna på samma svar där, nämligen 4,13. Så det är alltså C-frågan. D kan vi också lätt besvara nu, för det är ju den maximala längden. Det vill säga sträckan i x-led efter kastets tid. 6,31 gånger 1,84. Sträckan i x-led är alltså 6,31 meter per sekund i 1,84 sekunder, som då landar på 11,6 meter. Tack så mycket!